Okej, det här är en läsning session för AK. Då vill jag att du tänker på eran relation och så får vi se vad du får för svar. AK. Toppen. Okej, då vill jag att du säger stopp och sen vill jag att du vet att jag har dig i headset. Så att det du säger till mig finns bara där, om man säger så. Om du inte vill att jag ska ta bort headset. Okej. Jag brukar nämna sådana saker innan, men nu blev det som det blev. Ja, nu kan du säga, du kan säga stopp när du känner för det. Okej. Toppen. Då ska vi se. Okej, då ska vi se här. Då kommer jag att börja. Så det första som kommer upp är att att någon, nu ska vi se här, eftersom jag fokuserade tanken på Kim kanske lite mera, då blir det kanske lite mera så åt hennes håll. Så det första som kommer upp är att den här personen känner sig lite ensam, känner en ensamhet, vet att man har väldigt mycket att lämna bakom sig och att man måste liksom ta en ställning, och det där är väldigt svårt. Hon är sårad för att man har släppt taget om ett gammalt förhållande som har varit jobbigt för henne att släppa taget om, för det var inte vad hon kanske hade önskat och velat riktigt. Men sen så tänker hon på ert förhållande och hur man ska liksom planera härnäst och hur man ska liksom, vad man ska göra. Och det verkar som att man vill jobba på det hela. Man vet att det tar tid och det tar väldigt mycket arbete, det tar väldigt mycket kraft och allt det här. Men man vill gärna försöka, liksom, om man säger så. Nästa grej som kommer upp är att man har en önskning om att
saker ska röra på sig. Så att jag vet inte hur ni har er relation, om ni har en relation nu tillsammans eller inte. Men den här personen åtminstone är villig att jobba på en relation. Man vill åtminstone, och man tänker, man har en förhoppning på att saker ska lösa sig. 3, 4, 5. Ja, mellan er helt enkelt, men överhuvudtaget i vardagen och ja, er relation, som allt handlar om er relation. Man, hon har den här förhoppningen, eftersom jag har tänkt tanken mera på henne då, så blir det ju mera hennes tankar lite här. Och hon håller på att göra ett beslut inför det här, och man försöker liksom tänka, ska jag satsa, ska jag in i det här, kommer det bli bra liksom för min del eller för vår del. Det finns blandade liksom tankar i allt det här samtidigt, men man vill väldigt gärna helt enkelt. Inom en kort, eller det som händer i era liv lite, det är att ni har, jag vet inte, ni har haft någon form av missförstånd, eller någon av er har haft någon form av missförstånd. Sen vet inte jag om det är med varandra eller om det är bland människor överhuvudtaget. Men att det är någonting som kommer att lösas. Det finns liksom, det finns en öppning till det, men man håller på att göra beslut. Man försöker se vad är en öppen dörr inför det här. Så det har funnits någon konflikt. Men konflikten kommer att ändras till det mera positiva. Man kommer känna liksom att man övervinner konflikten. Att det blir liksom bra. Men samtidigt som man öppnar upp inför någonting nytt och känslor och kärlek, så kommer tanken till det här, vad passar ihop liksom, känslor, balans, jord. Så den här människan verkar tänka lite mera längre. Vem ska vara, alltså det här med dominans och alla såna här saker. Det kanske låter lite knäppt, jag har aldrig pratat så här i någon läggning, men det här är vad som kommer upp, så jag bara säger det. Ja, du får jättegärna fråga, absolut. Ja, vem ska dominera? Vem ska vara den som styr och ställer i förhållandet? Det är vad som betyder. Det är vad dominansen betyder. Och det finns, alltså, ni båda har liksom starka viljor, men en av er är mera känslomässig, men också kan vara kall emellanåt. Och den andra kan vara väldigt balanserad och väldigt jordad. Så ni har likheter men ändå olikheter. Samtidigt så kan man verkligen anpassa sig efter varandra, om man säger så. Och kommunikationen är någonting som kommer att växa. Även om det har varit kommunikation som kanske har varit problematiskt lite grann. Jag vet inte om ni har haft någonting otalt mellan varandra. Men det ser ut som att ni har haft någon form av missförstånd eller någonting. Där man har varit lite på krigsstigen. Men att det förändras. Det förändras om man försöker då. Man gör beslut liksom över att släppa taget om det som har varit, för att liksom skapa någonting bra. Så det är som att er relation påbörjades. Sen blev det ett avbrott på något sätt, enligt korten här. Det blev ett avbrott på grund av någon form av missförstånd. Men sen så liksom lägger det sig och går tillbaka. Du kan känna igen det. Det som kommer inom kort helt enkelt, det är att man kommer tänka väldigt mycket på sina känslor. Och man kommer tänka på det på ett positivt sätt. Ni kommer att tänka båda två över hur man ska göra för att växa samman, växa ihop i den här relationen. Utan att tjafsa, utan att bråka. För det finns väldigt mycket känslor mellan er båda. Ni båda vill det här. Och så tänker man, vad har vi för val? Så det verkar som att ni kommer kommunicera och prata
och bestämma tillsammans hur ni vill att den här relationen ska bli. Men det finns rädslor också. Man vill vara rättvis i det här. Men sen så finns det rädslor till att man gör någonting som är lite för snabbt. Snabba beslut, snabba val. Och då är man lite rädd över att det ska bli liksom fel. Och att relationen ska liksom vändas på ett negativt sätt. Så det finns rädslor i det här. Och sen så vet man att det finns väldigt mycket jobb som man måste lägga in i den här relationen. För att det ska vara en fungerande relation. Och sen vet inte jag om det är du som tänker eller om det är den andra som tänker att... vill jag in i det här väldigt djupt eller ska det vara på ett kort aktigt sätt, passionerat bara och så? Eller ska man jobba på den här relationen och skapa den till någonting mera större? Så det finns väldigt liksom, det finns tankar ifrån någon av er. Och är det inte dina tankar så är det hennes tankar då helt enkelt. Men att man, men samtidigt så vill man vara rättvis i tankarna, man ser på de här valen. Och man är beredd på att jobba. Man är beredd på att ge lite av sig. Det som kommer inom en snar framtid då helt enkelt. Det är att kommunikationen mellan er kommer att växa. Man går på en dejt eller gör någonting tillsammans som är romantiskt. Och det för in båda på i liksom en ny öppning inför den här relationen som kommer att vara ganska positiv. Men samtidigt så pratar man. Man pratar eller så tänker man att man släpper något gammalt bakom sig och att man måste acceptera den biten. Så att... jag tror att det är hon som har känslor inför sitt gamla förhållande som man inte egentligen har kanske släppt taget om, som man håller kvar. Och man, det finns fortfarande liksom tankar, känslor, ledsamheter. Det kommer finnas minnen som kommer att väckas i allt det här och så. Så att det kommer vara blandade känslor. Och så kommer man tänka på att tänker den här människan på mig? Har den här människan gått vidare med någon annan? Kan vi gå tillbaka till varandra igen? Så det finns liksom lika mycket som det finns känslor mellan er och den här relationen. Så finns det liksom känslor att man går tillbaka till det som har varit. Att man är, man har inte avslutat riktigt det gamla för att kunna ta in det nya 100%igt om man säger så. Jag vet inte om du hänger med nu men att det ser ut så lite grann. Man tänker, och man, det finns en del av den här personen som längtar till det gamla. Man längtar, man vill, men samtidigt så vet man att man måste acceptera att det är dags att gå vidare. Att det är dags att släppa, göra valet och bara gå vidare. Även om det är tufft, gör ont. Och... då finns det rädslor över att bli sårad igen. Att man ska gå bakom ryggen. Och det här är liksom vad som har hänt den här personen. Verkar det som. Så att det här kommer att vara ganska tufft. Innan ni får ett ordentligt förhållande. Jag tror att det kommer vara kämpigt för din del. För du kommer se de här bitarna som helt enkelt kommer att vara upp och nervända. Om man säger så. Du kommer se en period som är positiv och bra. Men sen kommer du se en period som också är tung och jobbig för den här personen, helt enkelt. Nästa grej som kommer upp är, vad händer i framtiden? Då kommer det vara nya öppningar, man kommer försöka finna lösningar och balansera, jorda sig. Man kommer att vela igen, alltså det finns väldigt mycket... alltså att man velar i allting, vilket innebär att man behöver finna en balans i hur man ska jobba, hur ni ska bygga på den här relationen. För att det finns en jättestor chans till att ni bygger på den helt enkelt. Och då kommer liksom, det var väldigt viktigt med kommunikation igen mellan dig och den här personen. Plus att man börjar prata om hur ska man gå vidare för att komma kanske varandra närmare. Och då innebär det att man träffas,
man kanske vad heter det, spendera tid i varandras kanske hem. Du kanske är i hennes hem och hon i ditt hem, kanske mycket mera. Att man spenderar alltså tid med varandra. Sen kommer någons jobb av er att vara väldigt viktig. Där man behöver satsa lite. Och det kan innefatta en resa som man gör tack vare jobbet helt enkelt. Och det här är någonting som varken hon eller du kan ändra på. Utan det här måste liksom bara ske. Men att ni kommer spendera mera tid med varandra. Och då, det som är viktigt, det är att man inte är svartsjuk. För det finns svartsjuka tendenser i det här. Att man ger varandra andrum emellanåt för att det här ska liksom funka. Det är superviktigt. Att man inte tar upp det gamla och anklagar kanske varandra för det som har varit. För att det kommer finnas situationer som ni kommer att kommer att vara väldigt jobbiga, alltså väldigt mycket tjafs, väldigt mycket bråk. På grund av att kanske andra människor lägger sig i lite, kanske lägger näsan i blöt. Det kan vara så att exet kommer att börja kommunicera och det där kommer skapa obalans. Och igen, känslor till att man tänker till det gamla och vill... Igen, man vet liksom inte hur man ska bestämma sig inför allting. Och då blir det tjafs, det blir osäkerhet tills balansen liksom kommer, tills det blir lugnt. Och jag vet inte, jag tror att den här personen som du tänker på då helt enkelt är väldigt mycket obalanserad känslomässigt. Eftersom man går fram och tillbaka i vad man vill helt enkelt. Nu ska vi se här. Det som är viktigt för henne, det är att man har en kontroll, att man har en balans. Hennes jobb och kommunikation är väldigt viktig och hon jobbar väldigt hårt på att få igenom det hon vill. Och även om det är väldigt tufft så gör hon det. Hon värderar en kommunikation, alltså rak kommunikation. Hon kräver ärlighet. Men hon måste vara ärlig själv tillbaka. Så man kan liksom inte kräva bara, man måste ge igen också. Och det är någonting som hon... Det är någonting som du behöver kräva tillbaks helt enkelt. Att ha en ärlig diskussion, kommunikation med den här personen. För att du ska liksom också kunna känna en trygghet i det här. Eftersom den här människan velar lite fram och tillbaka. Ja. Alltså det som jag menar inte att den här människan är oärlig mot dig. Men att man stänger in känslor inom sig själv. Gör man. Så det innebär att hon velar fram och tillbaka. Kan du känna, om jag säger så här, förstår du din spådom? Förstår du allt det här som jag pratar om? Vad är det du inte förstår? Ja, för ni kommer att ha en konflikt. Där man hamnar i en konflikt där det blir tjafs. Och jag tror att det är så att exet till den här tjejen kommer in kanske igen i hennes liv. Och rör omkring. Och gamla känslor kanske väcks upp. Och det här är någonting som du inte känner igen självklart. För att det har inte hänt än. Det kommer att hända. Så det är inget konstigt om man säger så. Det är framtid lite grann helt enkelt.
Så att du ska kräva en ärlighet ifrån den här personen lika mycket som hon kräver det av dig. Och det finns svartsjuka, jag vet inte om det är från dig eller om det är från henne. Det kan till och med vara från er båda helt enkelt, eftersom ni är ganska lika. Men att ni ska kräva, det finns en öppning i, jag måste bara se hur det ser ut här. Det är någon person som kommer att prata, det finns en person som kommer försöka vara emellan den här relationen. Alltså att man försöker då förstöra helt enkelt. Och det vet inte jag om det har med ett ex att göra eller inte, men det ser ut för mig, för min del så ser det ut som det. Och det kan vara så att man kommer att vara svartsjuk över att går det igenom, kommer det finnas hemligheter som kommer vara dolda. Tills liksom man finner ut att nej, så är det inte, utan där är ett avslut. De håller liksom inte ihop någon mer. Man har gått vidare, men att någon kommer att försöka sprida någon form av oro. Att det har varit mycket mer, att det har hänt mycket mera än vad det egentligen har hänt, om man säger så då. Så att ni kommer få höra någon form av lögn, och tar ni till er liksom av den, då kommer er relation att få en vändning, och då blir det obalans, det blir krig, det blir svårigheter. För jag menar, vem gillar att bli sårad eller få höra att någon har varit otrogen exempelvis? Och det kan komma upp sån diskussion helt enkelt, och då ska man inte ta till sig det, för det är inte alltid att det stämmer, om man säger så helt enkelt. Så att var försiktig med det ni får höra av människor. Vi ska se, eran önskan är att ha en stabilitet, att ha ett lugn, att ha en balans och vara jordad, att vara rättvis behandlad, men också man känner en ensamhet. Och jag vet inte varför, jag tror inte att det här händer kring dig. Jag tror att det händer mera kring henne. Att det finns väldigt mycket situationer där det finns väldigt mycket tjafs. Sen vet inte jag om det är bland bekanta, vänner, eller om det här handlar om ex helt enkelt. Men det finns saker som man har gått igenom som har varit liksom lite tuffa, där man har liksom behövt stå och hävda sig och försvara sig kanske, och så vidare. Och jag tror att det här handlar mera om henne och det hon har gått igenom än vad det handlar om dig. Av det här, för du är den mera som är, du försöker att vara jordad och balanserad, medans den här människan är känslig och kan vara överkänslig ibland och låta känslorna ta över. Vilket innebär att när man gör så, då är man inte stabil inom sig själv som person, vilket innebär att den här personen har svårt att balansera sina känslor och leva i nutid istället för kanske dåtid. Att man blandar ihop dåtid lite, och det finns svartsjuka fast man har väldigt svårt att erkänna, visa och så vidare. Så att det finns väldigt mycket som tyder på att den här människan som du pratar om eller frågar om är väldigt obalanserad känslomässigt, om man säger så. Men man har en god tanke, man tänker inte på ett negativt sätt, man försöker att vara positiv, men det finns också saker som man håller, alltså vilket innebär hemligheter. Det finns saker som man inte berättar, som man håller inom sig självt, om man säger så, som person. Jag vet inte om det är så att man väntar på rätt tid för att kunna prata och diskutera om det. Det kan vara så väldigt simpelt, men att man håller igen. Och det är kanske för att se hur er relation kommer att utvecklas, för den har varit hattig. Ni har haft konflikter och svårigheter tills man bestämmer att vi ska satsa. Man ser på vad finns det för möjligheter, kvaliteter mellan, hur passar ni ihop och så vidare. Och sen finns det känslor som väcks, men
man vill in i det nya samtidigt som man vill behålla det gamla. Jag vet inte om du förstår vad jag menar när jag säger så. Det innebär att den här personen lever lite i det gamla. Man tänker lite på det som har varit, och det finns stunder där man längtar tillbaka till det som har varit till och med också. Men man vet att det är slut, och när man väl kommer på det, då försöker man finna sig i nuet, om man säger så. Kan du förstå allt det här? Men vet du vad? Nu kan du berätta, för att nu har jag liksom lagt upp era kort och jag ser hur det ser ut nu. Och jag ser vad du får tampas med. Jag tycker lite synd om dig. Jag tycker synd om den andra personen också, om man säger så. För det är inte enkelt, om man säger så. Ja. Jaha. Okej. Jaha, är det du och inte hon? Okej, då har jag blandat ihop det. Okej. Okej. Ja, okej, men då har jag vänt det på det hela. Jag har försökt att tona in henne, men då har jag hamnat på dig i alla fall då. Men då måste du alltså vara, då säger jag till dig så här på skarpen. Vill du ha det här förhållandet och vill att det ska funka och att det ska vara konfliktfritt och allt det här, då måste du börja kommunicera och möta den här människan halvvägs och sluta att leva i dåtid, helt enkelt. Det är det som har varit, att acceptera att det som är dåtid, det finns inte liksom kvar. Utan nu får du leva i nutid och bygga er relation och verkligen göra bra av liksom ifrån dig ihop med henne. Du måste ju möta henne halvvägs. För gör inte du det, då kommer den här relationen, även om den är stark än så länge, så kan det skita sig, om man säger så. Vilket innebär att det tar slut på grund av att det är ostabilt. Inte för att det inte finns kommunikation, men att för att man velar i känslor, i det gamla, i liksom och acceptans. Ja, jo, men det finns väl antagligen det. Men någon av er längtar tillbaka till det som har varit, något som har varit, vilket innebär ett ex. Så säger du att det inte är du, så kanske det är hon, helt enkelt. Att man tänker tillbaka väldigt mycket och det kanske inte blev ett bra avslut mellan dem, helt enkelt. Och då, ja. Men känslor dör inte bara pangbom om man har älskat någon, om man har varit kär. Det tar tid innan känslor kan försvinna för vissa människor. Så att det är liksom inga konst, det är inget konstigt, det är bara normalt, om man säger så. Men vad har du för frågor? För nu har jag lagt upp dina kort. Det här är vad dina kort säger. Så vad har du för frågor? För nu får du fråga frågor, helt enkelt. Så får vi se vad du får för svar. Ta det lugnt, stressa inte. Ja, det är inga problem. Varsågod. Självklart. Ja, det finns känslor mellan er båda, men det finns också rädslor. På grund av att eran kommunikation brister emellanåt. Och kärleken brister också emellanåt. Men sen tror jag att det finns personer som kan komma emellan. Som kan sätta den här relationen i kläm lite.
Sen vet inte jag om det har med ex att göra eller om det är andra personer som bara gör så för att förstöra. Sen vet inte jag om det är från din sida eller hennes sida. Men någon av er har alltså bekanta där det finns svårigheter, där det händer saker, om man säger så. Där det kan finnas tjafs och bråk och sådana saker och man blir inblandad och allt det här. Så att... Man ska ni ha det här fungerande på ett bra sätt, då måste ni jobba tillsammans. Och då kan man liksom inte lyssna på vad bekanta eller andra tycker och tänker. Man måste liksom känna, vad vill jag med, i mitt hjärta? För att det ska liksom bli bra för er båda. Och inte så att ge utrymme för någon annan att liksom kunna förstöra någonting. Mm. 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 Vet du vad jag tycker att du ska göra? Jag tycker du ska, du är på helt rätt väg. Du tänker väldigt rätt där. Jag tycker att du ska ge det lite tid. Och jag kan säga så att jag ser inte att den här relationen kommer att, alltså jag ser inte er gå isär och sådana saker, utan jag tror att den här relationen kommer trappas upp och utvecklas, men att den kommer att vara tumult emellanåt på grund av känslor och ja, att man frigör sig från det gamla och allt det här. Så jag tror att du ska ge dig själv och den här personen liksom lite tid, helt enkelt, och var inte rädd för att ge det tid heller, om man säger så. Mm. Mm. Det kan ju vara alltså blandade känslor lite, låter det som, att det jag tror är att du ska visa henne lite av vad du känner och inte vara rädd för att visa, men samtidigt vänta in henne, och för att du ska inte bara ge och ge du, för du måste ju få igen också, men att du, det skadar inte det att du visar henne, helt enkelt. Det skadar inte dig om du visar liksom vad du känner lite, alltså vad du förväntar dig ur, eller vad du skulle vilja ur den här relationen, om man säger så. Ja, för du vill ha en relation med henne, men du är rädd. Och hon vill ha en relation med dig, men hon är också rädd. Och hon är rädd för konflikter, hon är rädd för att ha den här balansen. Fast man längtar efter den, så är man liksom rädd inför de här öppningarna. För det, när det blir tumult så blir det ganska bra tumult emellanåt. Sen vet inte jag, alltså även om ni är väldigt lika så är ni väldigt olika också, om man säger så då. Och där måste ni liksom lära er att möta varandra, helt enkelt. Ja, det är jätteviktigt. Men att hon vill, och jag ser inte som jag sa att ni kommer att gå isär, så att var inte rädd att visa lite mera, men ta liksom inte för mycket, ta det kanske lite steg för steg och se hur hon kommer bemöta dig. För att öppnar du upp, då kommer hon, tror jag, också att öppna sig, för det ser ut som det.
Men att någon måste ju börja någonstans. Det är mycket, vet du vad, det är ganska mycket jobb och det är känslor också. Så det är både känslor och jobb om man säger så. Jag tror inte att hon har någon annan person, att hon är otrogen mot det om man nu säger så då. Utan jag tror inte att hon mår bra psykiskt. Alltså det är det psykiska som kan vara stress och press mera. Men jag tror att du ska ta det lite lugnt när det gäller det, bara för att liksom din kompis kom och sa om någon grej där, så gör inga stora grejer av det. Utan den här tjejen är upptagen, den här tjejen jobbar och den här tjejen mår inte bra lite. Så att det är därför du ser en offsida. Och det som är viktigt för din del, det är att du visar på att du finns, att du liksom inte har, vad ska man säga? Du måste visa tillbaka. Hon har gjort en fin gest mot dig, kommit och hämtat dig mitt i natten och alla de här bitarna och nu jobbar hon och så. Du måste visa liksom någon gest tillbaka helt enkelt. Men det kommer då, alltså romantiken kommer ju att bubbla upp lite mera efter ett tag mellan er och så. Nej, nej, hon menar det. Ja. Och jag tror att hon kommer göra det också, faktiskt. Jag tror att hon kommer göra det också. För det fanns i dina kort liksom att man tar ut någon eller får en gåva eller någon, att man gör någonting. Så att det blir liksom, som jag sa, romantiken kommer att bubbla upp igen. Men att ni måste kommunicera och vara liksom raka med varandra och öppna upp och inte vara liksom, inte låta rädslor styra och sen strunta i och lyssna på vad andra människor säger när de lägger näsan i blöt, för annars kommer det förstöra mellan er. Jag tycker att du ska fråga lite mjukt. Du behöver inte säga, ja, hörru du, nu är det så här och så här. För att då kommer du liksom visa din osäkerhet och sen så kommer du också visa på att du lyssnar på vad andra människor liksom pratar om och allt det här. Så att jag. Ja, okej. Gör inte det, utan låt den biten bara vara. Men
Jag tycker du ska prata med henne på ett romantiskt och ett mjukt sätt helt enkelt. För att jag tror att hon behöver det. För att möter du henne på ett hårt sätt. Om du sätter henne mot väggen nu. Det kan bli en konflikt. Och jag ser ju konflikter. Det finns konflikter emellan er. Emellanåt. Alltså då menar jag tjafs, bråk. Som egentligen är onödiga. Och det har att göra med det. Så att gör inte en konflikt. Utan visa mera känslor. Visa mera liksom att du finns där. Om du verkligen vill satsa på henne. Om man säger så. Relationsmässigt. Så låt inte din osäkerhet liksom ta in. Utan eftersom hon har en svacka nu. Verkar det som. Så gör, alltså det kommer bara göra dig gott om du backar upp henne istället. Ja, finnas där, var romantisk. Visa att du liksom bryr dig, att du vill, att du menar allvar och inte bara, vad ska man säga, inte bara att man ställer en människa mot väggen, pang bom. För det kommer skapa svårigheter mellan er. Det är jättebra. Ja, absolut. Hade hon, vet du vad, hade hon haft någon annan i sitt liv, då hade jag kunnat säga det till dig också. Men jag ser inte det, om man säger så. Så att jag tror att dina rädslor tar över mera och skapar mera negativitet än någonting annat. Även om du säger att du känner av energier och allt det här. Så tydligen så känner du inte av kanske ordentligt när det gäller henne. Eftersom dina rädslor, och det är inget fel, jag klandrar inte dig för att just när det gäller en själv och känslor så kan det bli väldigt fel emellanåt. Så att just nu så har du, om man säger så, fel. Så att jag tror att du ska liksom, du behöver tro på det hon säger till dig. Inte just nu åtminstone, nej. Alltså dina rädslor pratar jag om då, när det gäller att hon ska lämna dig och hitta någon annan och du vet, hela den biten. Nej. Hade det varit tvärtom och så, då hade jag sagt det helt enkelt. Och då hade jag sagt att då får du liksom tänka på vad vill du liksom? Hur vill du bygga relationer och allt det här? Och hade det funnits en tredje part, då hade jag sagt det. Och som jag sa så finns det, och förlåt, någon av er som tänker tillbaka till det som har varit. Jag vet inte om det är du eller hon nu. Som du säger att det som jag har tagit upp om henne har varit om dig då. Så det kanske handlar lite om dig då. Att man tänker väldigt mycket på det som har hänt i ens liv och allt det här. Men att det finns väldigt mycket på grund av att det som har varit så finns det svartsjuka rädslor. Det finns också, vad heter det, misstankar helt enkelt. Att man misstänker den andra. Men samtidigt så försöker man att kämpa och ta sig igenom det hela för att få en rätsida på det. Och det där är väldigt svårt för att man håller i det gamla samtidigt som man vill ur det och så vill man bygga någonting nytt. Och för att du ska kunna bygga någonting nytt måste du liksom släppa taget om det gamla och inte låta dåtid spöka med nutid. För då förstör du ju den här relationen.
Ja. Ja, förstår det. Ja, men det är därför jag säger att man ska ge varandra lite grann. Ni måste liksom inte ha allting pang bom. Och tjejer vill oftast ha allting pang bom många gånger. Och det är bättre liksom att ta det steg för steg, bit för bit. Bygga upp varandra. För ni måste liksom kunna ge varandra lika mycket. Och kan ni bygga upp den här relationen sakta, så kan ni få en fin relation helt enkelt som varar längre. Men låter ni rädslorna spöka, då kan det vändas och bli hur som. Så att där måste du liksom tänka till. Ja, men det är klart, annars hade hon inte kommit. Det svarar ju sig självt. Nej, genuint var det i alla fall, om man säger så. Genuint var det. Ja. Absolut. Det är små gester, det kan vara små ord, det kan vara att man lagar något gott, det kan vara liksom som romansen kan vara på olika sätt. Beroende på vad du är beredd på att visa, men man visar lite smått. Vi ska se här. Jag tror att ni kommer att träffas. Sen vet jag inte om det är precis nu till helgen då eller inte. Det vågar inte jag säga. Alltså jag är ingen bra när det gäller tidmässigt, men att ja, ni borde träffas i alla fall, absolut. Så det tycker jag. Alltså vad menar du med någon mer? Vad är det du inte förstår i spådomen när jag säger att era relation är inte slut? Ja, ursäkta. Ni kommer att träffas igen, helt enkelt. Och som jag sa så kommer ni liksom att bo med varandra. Alltså någon kommer spendera tid
Alltså, någon av er kommer spendera tid i den andras hem lite mera och så vidare. Så det finns ju, relationen är inte slut om man säger så. Och det tror jag att jag har sett, jag tror att jag har sagt det några gånger, men du kanske inte förstår det.